Jag tänkte vi skulle ta och titta på ett exempel med scope, så vad passar väl bättre än att skapa ett nytt projekt som vi kan kalla för 9.2-scope. Lägger till en fil i det där. Ah, nu glömde jag byta namn på det. Det gör ingenting. Vi tar och gör som vanligt. Vi lägger till en ny fil. Pastar in namnet på den. Vi har nu en fil här som vi inte använder. Empty C-sharp file. Om vi högerklickar på den där och säger remove och delete, så försvinner filen. Så slipper vi ha den skräpfilen liggande efter oss där. Vi tar och börjar och gör oss ett projekt. På det där sättet. Jag tänkte vi skulle prata helt enkelt om lite synlighet som funktionerna här. Så vi tar och gör oss en integer. Och lägger någon siffra i den här integern. Och sen så tar vi och gör en for loop. Som går mellan 1 och dra till med 3, 4, något. Inte så viktigt. Kan skriva ut den där också. Variabeln. Ja, i är lika med och så skriver vi ut variabeln i där. Vi kan ha en liten if-sats där också. If den här funkvar som vi gjorde, om den är större än säg 7, så ska vi göra någonting, och det vi gör är att vi deklarerar en annan variabel. Sådär. Vi kan börja här i alla fall. Så, nu vill jag börja skriva ut lite grejer här. Om vi tar och skriver ut exempelvis den här funktionsvariabeln där. Funkvar kallar vi den där. Det är mycket att skriva här för att vi ska komma igång så att säga. Vi kan börja med att köra det här programmet, så ser vi att någonting kommer ut på skärmen. Ja. Vi får en liten varning här. Variabeln ifvar har assignats ett värde men det används inte. Nej, det vet vi om. Vi kan faktiskt ta och skriva ut den där. Ifvar. Sådär, så blir vi av med den där varningen i alla fall. Men på det här sättet så kan vi då skapa lite funktioner och skriva ut dem. Än så länge är det inget konstigt. Låt oss säga att vi vill skriva ut den här räknaren i som vi hade där. Räknaren i. Vi använder den här utskriften. Jag tror den blir tydligare förresten. Räknaren i. Om vi vill skriva ut den här i som vi hade för att loopa på. Vi får ett fel. En felmarkering på den där. Låt oss säga att vi vill också skriva ut den här ifvar som vi hade där uppe. Ifvar kallar vi den där. Den kan vi inte heller skriva ut. Anledningen till det här är att när vi skapar oss funktionen, eller förlåt, när vi skapar oss den här variabeln i, om vi tittar här uppe på for-loopen, här har vi ju använt i och vi skriver ut i-variabeln. Och varför det inte funkar där. I-variabeln skapar vi i for-loopen. I-variabeln är giltig inom det här scopet. Det är inom det här scopet som den variabeln i är synlig. Det är där den existerar och finns. På samma sätt så kan vi inte skriva ut ifvar här nere. Där får vi också ett felmeddelande. Anledningen är att ifvar skapar vi här.
ifvar existerar inom det här kodblocket och ifvar är synlig bara inom det där kodblocket. Om vi gör ett annat exempel. Vi gör en variabel som vi kallar för sist var är lika med någonting. Och så ska vi skriva ut den här sist var. Så där, om vi ska skriva ut sist var, som vi ser, så får vi en felmarkering även på det där. Vi kan ju inte skriva ut variabeln på den där raden och på raden efteråt berätta att den finns. Det blir också fel. Det blir ungefär samma fel. Scopet säger att den här sist-variabeln existerar inte på rad nummer 18 som vi är, därför att det är först på rad nummer 19 som vi faktiskt skapar variabeln och säger att den här variabeln finns. Så i kan vi inte använda oss av, den är utanför scopet. Ifvar är också utanför scopet och sistvar är också utanför scopet. Vi tar och kommenterar bort de där raderna än så länge, därför att de verkar ju inte kunna göra någonting vettigt i alla fall. Vi kan faktiskt göra oss en funktion, förlåt, vi kan göra oss en variabel inom klassen här. Låt oss säga att vi gör en public int, och vi kallar den för klassvar lika med någonting. Klassvar deklareras i våran klass. Klassvar deklareras innanför det här scopet, det vill säga klassvar existerar i hela scopet här. Jag kan i någon funktion, vilken som helst, inne i det här scopet skapa och skriva ut och ändra den här. Vi kan ta ett litet test på det där. Klass var. Och så testar vi att skriva ut den där. Klass var skriver vi ut så. Vi ser att klassvar blir grön. Grön, då vet vi det, att då är det faktiskt en variabel som finns och som existerar. Vi kan kompilera och köra det här. An object reference is required for the non-static field. Ja, förlåt, jag glömde att skriva static för public static int klassvar ska det ju vara. Så där. Vi ser att jag kan skriva ut alla variablerna i. Jag kan skriva ut min ifvar som är den här som vi skriver ut innanför if-funktionen. Jag kan skriva ut funkvar här nere, den existerar. Och jag kan skriva ut klassvar eftersom den skapades. Gör mig av med den där varningen där. Klassvar skapar vi inna i klassens scope och klassvar är alltså synlig inom det där scopet. De mesta grejerna vi har är gjorda i main-funktionen. Låt oss säga att vi tar och gör en annan funktion. Public static void do something. Och i den här funktionen så, ja, vad ska vi göra där? Vi kan ta och skriva ut lite grejer, hör och häpna. Jag tar och snor kod utav mig själv och skriver ut den här klassvar igen. Sådär. Klassvar i do something. Vi kör det där. Det här funkar ju jättebra, bortsett från att vi aldrig anropar funktionen do something. Det får vi väl nästan ta och göra också. Vi kan väl ta och lägga till ett sånt litet funktionsanrop sist här och sen tar vi och kör igen. Vi ser att vi skriver ut allt som vanligt. Vi skriver ut klassvar och i funktionen do something skriver vi ut klassvar. Den är precis som den var. Anledningen är precis som vi... Anledningen till att vi kan skriva ut den här i do something ska jag säga. Anledningen till det är ju helt enkelt det att på samma sätt som att vi kan skriva ut den i main-funktionen så kan vi skriva ut den i do
funktionen. Eftersom variabeln klassvar är deklarerad i klassen. Den har ett scope som spänner över hela klassen, så alla funktioner i klassen kan använda den. Låt oss säga att vi provar att ge den här do-something-funktionen någon slags indata. Vi skickar in 111 i den och så tar vi emot den här int-tal exempelvis. Vi kallar den för indata förresten. Exakt vad det här gör, det får vi se alldeles strax här när vi pratar om inparametrar och så vidare. Men vi kan kort och gott säga än så länge i alla fall att vi kan ge den här funktionen viss indata såklart. Och vi kan skriva ut den här indatan också. Sådär. Det fungerar alldeles strålande. Vi kan skriva ut eller köra det där och se att vi har fått indata till funktionen som vi skriver ut där också. Den här indatan skickas ju till funktionen do something. Så det är bara funktionen do something som får den här indata. Om jag försöker att skriva ut indata någon annanstans. Här exempelvis. Om jag ska skriva ut variabeln indata. Ja, det där går ju inte. Indata är en variabel som inte finns här. Indata skapar vi här uppe. Där skapas indata. Scopet för indata är i kodblocket där vi skapar indatan. Så indata är någonting som är giltigt inom det här kodblocket. Vi kan inte använda ordet indata, i alla fall inte att referera till den här indatan någon annanstans än just i det här kodblocket. Om vi försöker att skriva ut indata någon annanstans så kommer det inte att funka. Av den enkla anledningen att indata har inte ett scope som omfattar den här funktionen. Indata skapas ju i den här funktionen och av den enkla anledningen så är scopet för den här variabeln bara i den här funktionen. Så scope och funktioner är något bra att tänka på. I den korta regeln kan vi säga är som så att en variabel är synlig, det vill säga den existerar i ett scope inom de måsvingarna där man skapar variabeln. Om vi exempelvis tittar på den här funkvar så skapas den i scopet där som gör att inom det kodblocket så är den synlig. Här gör vi en if-variabel som då är alltså är synlig inom det där scopet. På det stora hela så är en variabel synlig inom det kodblock där man definierar den inom start- och slutmåsvingen, om vi ska säga så. Så där har vi scopet för den här variabeln. Hoppas att den lilla genomgången om scope förklarade ett och annat. Det är inte så himla krångligt faktiskt.